Den här uppgiften då löser jag på följande sätt, och det här är C-uppgiften. Och här har jag mitt ekvationssystem. Jag ser att jag har minus x här och jag ser att jag har minus x här, så det är frestande att flytta över x:en på andra sidan. Då får jag 0,1 z plus 44 som är lika med x. Sedan får jag att 0,08 z plus 50 är lika med x. Sedan använder jag substitutionsmetoden, eftersom att jag vet att x är det här och x är det där. Då måste de här två vara lika mycket. Så 0,1 z plus 44 måste vara lika med 0,08 z plus 50. Sådär. Jag tar och ser var någonstans jag har flest z, och det är på den sidan. Så jag tar och drar bort 0,08 z från båda sidor. Då får jag 0,02 z kvar. Sedan så har jag plus 44 och det här är lika med 50. Sedan drar jag bort 44 på båda sidor, så då har jag 0,02 z är lika med 50 minus 44, det vill säga 6. Och då dividerar jag vänster och högerled med 0,02, så får jag att z är detsamma som 6 dividerat med 0,02, det vill säga 300. Så z är lika med 300. Hur mycket är då x:et? Ja, då kan jag stoppa in z i någon av de här två. Jag väljer den övre, så 0,1 multiplicerat med 300 adderat med 44 är lika med x. 0,1 multiplicerat med 300, det är 30 plus 44 lika med x. 30 plus 44, det är 74 som är lika med x då. Så svar, lösningen är x lika med 74 och z är lika med 300. Nu såg den där sjuan ut som ett z. Jag ska ta och göra lite tydligare. Jag tar och suddar bort. Sådär. Så syns det att det är 74 och z är 300. Och så sen ska det vara ett sånt här klammer här också. Sådär.